Hej, jag tänkte göra en video vad jag har köpt i London. Jag kom hem igår så jag har försökt få med allting som jag har köpt. Och kan vara någonting jag har glömt så jag får lägga in det på bloggen eller hur jag gör. Jag ska försöka få med alla priser och var allting kommer ifrån. Jag kommer säkert missa lite av grejerna. Så hoppas jag att ni tycker det är roligt att lyssna. Jag har köpt tofsar på Primark för 1 pund. Det är oftast det jag brukar köpa, känner jag. Sen köpte jag hårmålar också på Primark för 1 pund. Sen köpte jag gummisoda också. Det var, jag använder rätt mycket. Tyvärr tar mamma och pappas gummiband istället. Så jag tyckte det var en bra idé. Och de kostar också 1 pund. Sen tänkte jag också att jag är ute lite efter en kamera från väskan. Jag har ingen så jag köpte de två. De var med i ett set då. Det kostade 1 pund de två. Så jag tyckte det var en bra grej. Sen så köpte jag ett ljus. Jag tyckte det luktade väldigt gott. Och det luktade ljuvligt. Man kan ha den ut till jul. Och den kostade 1,5 pund. Så är det. Och när du vet exakt priserna i Sverige så får du ta gånger 11 ungefär. Då får du veta vad ungefär det kostar. Sen köpte jag en necessär till mamma. Den kostade nog 2 pund tror jag. Och hon hade ingen så jag tyckte det var en bra grej när man kommer hem nu. Så det är så ser det ut. På Primark köpte jag den också. Sen köpte jag en foundation som mina kusiner använder väldigt mycket. Och de var ju med så de rekommenderade denna. Väldigt bra tycker jag också. Den kommer från Max Factor. Och den kostar, i Sverige tror jag kostar 170 någonting. Den här kostar i London kostar den ungefär bara 120-130 kanske. Och den köpte jag på Boots tror jag. För den finns nästan på många ställen. Där allt finns smink finns den. Sen så köpte jag örhängen. Kors. Jag tycker det är väldigt fint så jag letade faktiskt lite efter det så såg jag dem så tyckte det var väldigt fina. Och de var kanske kostat 4 pund tror jag. Jag har ingen aning vad jag köpte dem tyvärr. Det var en sån här liten affär men det finns också väldigt mycket av där. Sen var jag inne på Hollister också. Väldigt märklig affär tycker jag. Fast jag köpte en body splash. Jag vet inte vad det heter. I alla fall som luktar väldigt gott. Så det köpte jag från Hollister. Sen köpte jag en på Victoria's också, klart. Och där var det 5 stycken för 35. Och visst den Hollister kostade 130 någonting. Alltså 12 pund tror jag. Victoria's köpte jag också. Och då var det 5 stycken för 32 pund. Så jag köpte 5 stycken. Och jag köpte Daydream. Sen Coconut Passion. Jag kanske inte säger uttala det rätt nu. Secret Charming. Och Sivas Splash. Jag har ingen aning vad det heter faktiskt. Jag var jättedålig på att uttala. Och sen ja, jag vet inte. I alla fall, de köpte jag. Sedan så, de kommer från Victoria's Secret då klart. Sen var vi inne på en show också, kollade på en teater. Den hette Thriller. Det var Michael Jackson då, jätterolig serie den. Och det är de tycker jag lätt att ni ska få kolla på den, för den var jättebra verkligen. Och det kostade 30 pund för att gå in på den. Så man vill kolla det. Sen köpte jag vantar också på Primark. Och det kostade typ 5 pund kanske. Men jag var ute efter vantar också så jag behövde det. Sen så köpte jag en halsduk på Primark för 5 pund. Väldigt härligt faktiskt. Sen så var vi inne på marknaden också. Och jag har faktiskt ingen aning var den här kommer ifrån. För den köpte jag på marknaden då. Så den kostade 8 pund. Det kostade väl. Så
Så det var rea på den, så det var därför också. Det var lite billigare. Sen så var vi inne på, vad heter detta? Den hette MOS. Alltså jag vet inte riktigt, det hette någonting i den affären. I alla fall, så det var knappar så på sidan. Så kan man slänga den. Och den kostade 29,50 till 30 pund. Sen köpte jag en grej till min pappa, strumpor. Jag hade väl ingen aning vad jag skulle köpa till honom, så det blev något lätt strumpor. Han behövde om det. Och de kostade 2,9 pund. Typ 3 pund. Sen köpte jag nattlinne och sånt. En nattlinne. De är lite stora tyvärr. Jag provade inte det, så jag kan ändå ha dem, men de är lite stora. Så köpte det här var ett set då. Ni ser kanske de ser jättestora ut, men ja, de är lite stora för mig också. Det kostar kanske 3 eller 4 pund ihop, så det var inte så mycket. Sedan så köpte jag till min lillebror. Han började kolla väldigt mycket på Family Guy, så att jag tyckte de passade bra till honom. Och vi har faktiskt ingen aning om de kostar typ 5-6. Jag har ingen aning. På Primark köpte jag nattlinnet och de byxorna. Sen så köpte jag ett par mjukisbyxor till Rickard. De kom också från Primark och de kostar 12 pund. Ser det ut så. Så jag hoppas att han kan ha dem igenom kväll. Sedan så köpte jag en filt också på Primark. Den ser ut så. Den är jättehärlig. Jag har inte plockat upp den riktigt ännu. Men den kostar 15 pund. Så den var jättehärlig. Så jag ska plocka upp den lite på sängen snart. Så jag tror faktiskt att jag har fått med allting. Jag har verkligen haft en toppenresa. Så jag är väldigt nöjd med mitt köp. Så jag tror faktiskt att det var allt jag har köpt. Och så. Om det är någonting att jag missat så lägger jag in det på bloggen. Så får ni ha det så bra. Så hej då! Hej! Jag missade ett par skor. Ser jag nu. När jag har kollat in lite. De kostar 33 pund på den affären som... jag vet inte vad den heter, men det är där mycket sportartiklar och sånt. Så jag köpte på de här skorna där. Hej hej!